Ante, mina vänner, Ante. För i dagens avsnitt ska vi prata om blinds, eller mörkar som man kan säga på svenska, och grunderna vad som gäller satsningar. Hej internet, det här är er gamla vän Johan här från svegsino.se. Innan vi börjar dagens lektion får ni gärna göra mig en tjänst och gå all in genom att klicka på den röda knappen och prenumerera på kanalen. Jag får fortfarande många frågor om satsningar, så jag tänkte därför dedikera den här videon till att berätta grunderna när det gäller det som kallas för blinds och ante. Så, låt oss börja med, vad är en ante? Enkelt förklarat är det den obligatoriska insatsen som du hittar i stud och dra pokervarianterna. Och det innebär att varje spelare måste lägga en ante, eller insats som vi säger på svenska, innan några nya kort dras eller för att få fortsätta. Denna insats är ofta låg, vanligtvis den lägst tillåtna summan vid bordet. Och då kanske 10 kronor till exempelvis. Detta om du inte spelar med högre eller lägre satsningar, eller deltar i någon turnering där insatserna ökar över tid. Utan en ante skulle pottarna vara små och du skulle inte ha någon anledning att spela ut en svag hand. Eller så skulle du kunna lägga dig och ge upp en hand helt utan risk. Ja, jag får. What do you mean you fold? Hey, come on! Antes innebär att spelaren måste behålla sin hand, öka potten och ja, det gör överlag att spelet blir mer intressant och underhållande för samtliga spelare. När vi talar om insatser så lovar jag att du hade älskat vår hemsida med Pokercasinon. Surfa bara in till svekasino.se om du vill hitta bäst casino för just dig. När det gäller Texas Hold'em, eller den galna kusinen Omaha, då är saker och ting lite annorlunda. Här ersätts antes med små och stora så kallade blinds, eller mörkar som vi kan se på svenska. Blinds funktion är på många sätt detsamma som antes och fyller i princip samma funktion, med några undantag. Den största skillnaden är att jämfört med antes där varje spelare måste lägga en, så är det bara två spelare som lägger blinds. Spelaren till vänster om dealen, som då kallas för small blind, och spelaren till vänster om den, som kallas för big blind. Enbart dessa måste lägga sina insatser innan korten delas ut. Anledningen till detta kallas blinds är för att dessa är de enda spelarna som måste satsa innan de får se sina utdelade kort. Alltså går det in i den handen som blinda. Big blind är faktiskt två gånger så stor som small blind. Summorna kan dessutom förändras över tid i exempelvis turneringen. Det som är viktigt att komma ihåg är att dealers position kommer att förflyttas åt vänster för varje avslutad hand. Och därmed rör sig big och small blind med dealen. Som spelare som har small blind blir dealer i nästa hand och spelaren till vänster om dem, som nyss var big blind, blir nu small och så vidare och så vidare. Now it's your turn. Så! Det här var allt i vår lektion idag när det gäller grunder för antes och blinds. Om du har någon fråga eller fundering, kommentera gärna här nere i kommentarsfältet. Klicka gärna också på gilla-knappen och på den stora röda knappen för att prenumerera på vår kanal. Mitt namn är Johan och jag önskar dig ett stort lycka till. Och glöm inte, spela ansvarsfullt.